startade ett företag som blev en succé. Ett företag som låg helt rätt i tiden. Eller kanske till och med lite före sin tid. För att lyckas som entreprenör så tror jag att ordet envishet är en bra grej. Hennes envishet och kampen för sitt företag ledde till att hon ställdes inför rätta 8 gånger. Att kampen skulle ta 40 år kunde hon inte ana. Ulla Murman har varit helt avgörande för framväxten av den svenska bemanningsbranschen. Utåt, då gav jag mig allting. Jag trodde hela tiden på att det skulle gå. Det är 50-tal i folkhemmets Sverige. Det går bra för Sverige och de ekonomiska hjulen snurrar nu allt snabbare. Många kvinnor är hemmafruar, men det finns en hel del kvinnor som vill och måste ut i arbetslivet. Hej och välkomna! Ja, jag slutade ju på det här bokförlaget och jag har en syster som var hemma ifrån USA. Hon sa, varför startar du ett eget? Med vad, sa hon? Ja, till exempel, sa hon. USA hade ju fullt med dessa byråer. Så att det var väl hon som födde idén. År 1953 är Ulla Murman 27 år. Det är då hon grundar Stockholms stenografiservice. Här i Gamla stan på Skomakargatan 9 startar Ulla och hennes kollega Märta Riper verksamheten. De börjar i liten skala. Fönstren, den känner jag igen. Och utsikten. Här fanns ett stort skrivbord. Jag hade 1000 kronor som jag hade sparat från jag var 17 år. Och det blev startkapitalet. Det annonserade i Dagens Nyheter. En som började med, visste ni att ni aldrig behöver vara utan kontorspersonal? Det var så det startade. 1953. Nyföretagande på 50-talet var lågt generellt sett, både bland män och kvinnor. Och många kvinnor var ju fortfarande då hemmafruar, så att det var inte alls särskilt vanligt med kvinnliga företagare. Men om de förekom så var det just inom tjänstebranscher, kanske bagerier, konditorier, butiker och den här typen av serviceverksamhet. Snart ringer telefonen. Det är den första kunden. Det var dagen därpå. Och det var Riksföreningen mot reumatism. Det var den första kunden. När jag skickade ut den första fakturan, då ringde jag till kunden dagen därpå och sa att jag är nystartad. Kan jag få betalt så fort som möjligt? Självklart, sa kunden. Det dröjer inte länge förrän den lilla skrivbyrån får allt fler kunder. Stora företag som SAS, LM Ericsson och Trygg Hansa vill anlita skrivbyråns tjänster. Affärsidén fungerar. Kunden kunde komma upp och lämna ifrån sig ett manuskript som kunde vara handskrivet eller ett kladdigt, så osnyggt exemplar. Och då skötte vi om
att det blev ett snyggt färdigt material som vi lämnade över och tog betalt för. Det går bra för företaget. De får fler och fler kunder och snart behöver de anställa fler sekreterare. Man anställs på timme och har ingen fast månadslön. De flesta är kvinnor utan barn eller de som kan ordna barnpassning ett kortare slag eftersom det ännu inte finns kommunal barnomsorg som förskolor. De måste vara hela, rena och nyktra. Det var en förutsättning. Det fanns stor frihet i deras sätt att arbeta. Man kan ju säga att de var deltidsanställda. Därför att det fanns ju många som ville arbeta, men absolut inte under skollov, sommarlov. Därför att då hade de barn att ta hand om. Det är när en av kunderna med en mycket svårtydd handstil vill anlita byrån som allt förändras. Ulla skickar nämligen över en sekreterare och låter henne göra jobbet ute hos kunden. Då Ulla startade så var det en typ av verksamhet som fanns sedan tidigare, alltså att man lämnade in uppdrag för att renskriva eller att översätta eller kopiera till en skrivbyrå. Men efter ett par år så skickade hon ut sekreterare till kunderna och det var något nytt för Sverige. Det kallas för ambulerande skrivbyråer, alltså att sekreteraren kom till kunden och det var nytt. Beslutet att skicka över en sekreterare till kunden skulle innebära en juridisk, politisk och facklig kamp mot skrivbyråerna som skulle ta nästan 40 år. Ulla blir nämligen anklagad för att bedriva privat arbetsförmedling, vilket var förbjudet i Sverige ända fram till 1990-talet. Vi hade i Sverige fått en lagstiftning mot privata arbetsförmedlingar på 1930-talet och det fanns också i många andra länder. Det riktade sig mot sådana byråer som tog betalt av arbetssökande och man ansåg att de utnyttjade arbetslösa, kanske framförallt arbetslösa kvinnor. Men det var inte Ullas idé. Hon tog inte betalt av de som hon förmedlade skrivuppdrag för utan de var anställda hos henne. Men det ansågs vara privat arbetsförmedling. De skickade ut dem till kunden för att utföra arbetet. Ulla Murman vet alltså inte att det företaget gör betraktas som olagligt. Tills hon en dag blir uppringd av AMS. De ringde 1955. Jag startade det här 53. Och då var det en AMS-tjänsteman som sa det att det du håller på med, du, de sa inte du på den, det ni håller på med, det är olagligt. Jag sa, det är ju rent nonsens. Det var så det började. Från 55 till 92, då blev det lagligt. Ulla blir polisanmäld och åtalad. Murman har genom sin skrivbyrå satt igång samhällsmaskineriet. Ja, det är klart det var obehagligt. AMS ville ju väcka åtal och de fick en åklagare som väckte åtal och han drev målet ända upp till Högsta domstolen för att få ett prejudikat så att man kunde sen gå vidare mot alla andra skrivbyråer som fanns. Rättsprocesserna rullar igång mot skrivbyråerna. De kommer ta hela 40 år. Ulla hamnar i Högsta domstolen 3 gånger eftersom rättsläget är oklart. Eftersom de möter så hårt motstånd börjar Ulla och de andra kvinnorna som startat egna skrivbyråer att samarbeta istället för att konkurrera. De startar tillsammans den första intresseorganisationen för bemanningsbranschen i Sverige. Vi var ju 15-tal byråer som jobbade tillsammans väldigt mycket. Vi samarbetade så till vidare, det kunde vara högsäsong. Och kunden ringde och det fanns inget ledigt folk att skicka. Då sa jag, men ta det lugnt, jag ska ta och undersöka på annat håll. Så ringde man till nästa byrå, har du någon som kan gå dit och dit? Nej, då försökte jag med tredje, fjärde och så var det plötsligt ett napp. Vi var så hotade runt omkring så att samarbetet gjorde att det blev väldigt bra.
Det är klart, det är lite bekymmersamt var det. Straffen när de fälls blir inte hårda. Låga dagsböter. Medan rättsprocesserna rullar vidare i olika instanser blomstrar marknaden för skrivbyråerna. Under 1970-talet växer företaget som utvecklar fler och nya tjänster. Ulla övertalas att köpa upp kollegors företag och växer på så sätt. Nu har Stockholms stenografiservice över 100 sekreterare ute på uppdrag. På 1970-talet så kom ju flera kvinnor ut i arbetslivet. Man ändrade skattesystemet så att det blev mer lönsamt för gifta kvinnor att få en egen inkomst. Man började bygga ut daghem. Sen fick ju många kvinnor jobb i offentliga sektorn, men också på den privata arbetsmarknaden så kom det ut kvinnor till exempel inom kontorsområdet som var intresserade av att få jobb, vilket då ökade trycket på att göra bemanningsbranschen laglig. 1989 ställs Ulla inför Högsta domstolen en sista gång. Då har företaget bytt namn till Teamwork. Ulla fälls, men HD uppmanar henne till att kämpa för en lagändring. De vill egentligen inte döma henne, men måste. Hon får ett minimalt straff. Ett par dagar efter domen hade fallit mot så ringde de från justitiedepartementet och ville ha hjälp. Och då sa jag, men förlåt mig, jag blev fälld i domstolen igår. Och det är förbjudet. Vad är det för dumheter, sa han. Jag måste ha hjälp här uppe. Men vad, sa jag? 1000 adresser. Men det kan ju skriva här, sa jag. Varje adress ska sitta på en bok. Och varje bok väger cirka 1 kilo. Det kan vi inte frakta bort härifrån. Jag måste ha hjälp här. Okej, så ja, det ska du få. Så till sist. 1992 ändras lagen och det blir tillåtet med bemanningsföretag i Sverige. Men då har Ulla redan pensionerat sig och hennes son tagit över företaget. 1996 säljs Teamwork till det amerikanska företaget Manpower, idag Sveriges största bemanningsföretag. Det mest intressanta, det var kampen mot Ams. Ulla är viktig på tre sätt. För det första, hon startade det första företaget i Sverige inom det här området. För det andra, flera av de andra företagen grundas av sådana som har jobbat åt Ulla. Så det blir avknoppning. Hon stöttar också kollegor i branschen. Och för det tredje så tar hon initiativ till att organisera skrivbyråerna, att uppvakta politiker och myndigheter för att få en ändrad lagstiftning. Så det är hon som hela tiden är morsa för branschen, centrum i kampen för att den här branschen ska få existera. Ja, entreprenörskapet blev ju någonting som skapades så småningom i det här samhället. Men jag såg ju mig själv inte som entreprenör. Utan jag gjorde ett jobb.